NHS. Snyggt, snyggt. Ska jag hila upp mig bara så. Jag måste upp här, inte på mig döden annars. Snyggt, snyggt. Träff. Nere. Snyggt. Nej, det är svårt. Där var det taget. En HS på honom. Snyggt. En till, en till. Ja, det ställer jag. Ja, det gör det. Wow, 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 wow. Oh my god, oh my god, vilken knivning. Hundburen. Nej, jag fick mig. Han står mitt på taket. Han står på låg. Jag sköt han en gång. Han står mitt på taket. Jag kan vinna, jag kan vinna. Nej. Låg. West. Snyggt, snyggt, snyggt. Han byter vapen då. Han byter inte på. En död. Nej, uppe här på taket. Ja. Aj, jag ser dem. Oh, fucking god. Oh, fucking korsetin här också. Kommit upp här. Den här vägen. Där är han, jävla. Han springer på. Fuck, på taket. En nere. Tog den. Vad fuck är han där? Det är just en gång. Träff igen. Jag träffar. Åh, jag dödade han. Jag dödade han. Snyggt, snyggt, snyggt. Wow! Vem? Kommer där. Nu till här. Oh my god. Oh! Oh, oh, fucking freaking shot. Oh, stop it! What do you say? Fan. Jag sitter ganska säkert. Ja, det är jag. Nice. Två nere. Här. Här kommer det. Här nere. Vi kommer till här. Come on.
döda. Kan jag kolla vart de är? Där är han. Jag ser han. Han är i skjulet. Du är längst över vägen. Han är här någonstans. Han är här. Han har spark silent där. Var är spark? Nere. Värre. Snygg wallbang. Ajajaj! Bra, heal upp dig nu och resa mig. Snyggt klara. Wow! En nere här också! Ja, där är det. Perfekt. Snyggt. Det var en kött alltså. Jag fick han. Ja, bra jobbat. Det är fler. Åh oh, jävlar, han stod ju för fan precis bredvid mig. Ja, dessa. Oh my god, vad jag vinner. Hey, burn. Vänta, jag såg honom. Skämtar du? I'm clean. Fuck, vad han har. Jävlar, mycket som står. Nere. Snyggt. Parkas nere. Alright. Då har vi en på östra sidan, tror jag. Bra. En till nere. Snyggt. Då är det han, Springfield som är kvar då. Så jag blöder. Jag går till taket. Nej. Varför? Va? Han är där. Fan, jag är lebra. Jag hackar. Okej. Okay. Där är en. Han är skadad. Jag dog. Han är ensam. En nere. Bra. Han är där borta vid den där runda där framme på ett grejens grupp där. Där var han. Snyggt. Ja, just det. Jag ser den, chilla. En HS. Nice. Snyggt. Vänster. Jag träffar. Snyggt. Nej, vi gömmer sig borta. En HS på han, jag HS han. Där hög. Jag tänker träffa. Snyggt.